Vid den 15 december, låt oss i tanken förflytta oss tillbaka till den 15 december 1944 till krigsflygplatsen Twin Volcanoes, 12 mil nordväst om London. Vädret är sämsta tänkbara, dimmigt, regnigt och det känns råkallt. Ett litet enmotorigt plan har med stor möda lyckats lokalisera flygfältet. Två män i de amerikanska flygvapnets uniformer närmar sig planet. Den första, en överste, hoppar in. Och den andra, som är major Glenn Miller, frågar piloten: var är fallskärmarna? Men det blir översten som svarar: för helvete Miller, ni tänker väl inte leva i evighet heller. Dörren slogs igen och planet försvann snabbt i dimma. Försvann för alltid. Men Glenns musik försvann inte, och den 15 december förra året hade Vargön storband premiär här i Vänersborg på en Glenn Miller-kavalkad. En konsert var planerad, det blev till sist fyra stycken, så stor var efterfrågan på biljetter en gång. Det känns rätt att ikväll vara tillbaka i Vänersborg, där vi började förra året. Sen blev det diverse turnéer. Och det känns rätt för mig personligen också, som i mitten av 40-talet, då ville musiken var så populär, gick i skola här i Vänersborg. Och på skutten dansade till sådana melodier som Moonlight Serenade och In the Moon. Men kanske minns jag bäst The Boogly Woogly Piggy. Kommer ni ihåg vad det var när man skulle lära sig dansa foxtrot? Man gick där och räknade 1, 2, 3, dubbelsteg och så vidare. Och då hade The Boogly Woogly det absolut ideala foxtrot-tempo. Årsskiftet 1939-40 blev verkligen lyckosamt för Glenn. Hans orkester röstades då fram som Amerikas toppband. Och dessutom fick man ett flera månader långt engagemang på New Yorks inneställe nummer 1, Café Rouge Hotel, Pennsylvania. Man trivde så bra att man till och med komponerade en låt med hotellets telefonnummer. Så när fansen ringde och beställde bort så sa de helt enkelt till telefonisten: Pennsylvania 65,000.